Jag har fått gå på, IV, jag har gått på vux 2 gånger. Det är liksom, jag kan inte matte A. Det gör jag tror olika sökande då behöver de personal som är utbildade i andra områden. Nu har jag jobbat inom hemtjänsten hur länge som helst, jag kan det mesta grejer. Ja, men alltså hemtjänst blir mer så här omvårdnad. Ja. Men som undersköterska då ska du kunna se så vad det är för så det vill lösa det. Alltså så här arbetsmiljöer sen ska du kunna skilja på så trycksår och när det är lätta på. Ja, men då har jag ju dig och Emma som kan lära mig. Bensin vad säger jag? Medicin och så. Men det får inte du ta hand om. Nej, men jag får undersköterska, får de ge sprutor? Nej. De får potatis, men de får tablet. Jag fick göra det. Så här i det är inte det. Sitter jag och filmar ett konversationssamtal hela tiden.